snart nått halva säsongen av Norrättan och sitter där med Vasalunds lagkapten Danny igen. Hur tycker du att din insats har varit hittills under de matcherna som har varit? Jag tycker min insats har varit ganska bra faktiskt. Jag opererades i januari för en fotskada då. Och jag har tränat på ganska bra, börjat komma i form. Så det känns faktiskt mycket bättre, match för match faktiskt. Mycket, mycket bättre. Och sagt, det är inte så många matcher kvar innan sommaruppehållet. Har du tänkt på hösten någonting och hur ni siktar liksom? Vasalund har ju inte, eller de 5 åren som jag har spelat här, så har vi faktiskt inte varit så bra under hösten. Utan vi har främst varit bra under våren då. Men jag tror att den här hösten 2015 kommer vi att explodera faktiskt. Det har gått ganska okej, lite bättre nu mot slutet under våren då. Men jag tror att saker och ting börjar falla på plats, spelarna börjar känna varandra mycket bättre. Så att hösten kommer nog se väldigt bra ut faktiskt. Och du är som sagt lagkapten. Vad skulle du säga är din viktigaste uppgift som lagkapten? Min viktigaste uppgift är att vara en pådrivare faktiskt. Att lyfta spelare, lyfta mig själv och lyfta andra i laget och få alla att känna sig delaktiga. Det blir väldigt jobbigt för vissa som inte får spela så mycket, så det är väldigt viktigt för min del att få den känslan att vi är ett lag. Skapa den känslan, lagsammanhållningen, och tycker jag gör det ganska bra faktiskt. Den ära att vara lagkapten för ett lag. Man känner sig nästan som, inte som en pappa, men nästan ändå lite som en pappa. Men det känns bra, men det känns som att ta ett ansvar. Jag gillar att ta ansvar faktiskt. Min spelstil går lite ut på det också, att ta ansvar på planen. Både på och utanför. Och nu på söndag är det Umeå som väntar. Hur tror du att den matchen kommer bli? Det kommer bli en väldigt rolig match. Senast vi mötte dem på Skytteholm fick vi 7 mål i baken, tror jag. Men jag tror inte vi kommer göra 7 framåt, men jag tror faktiskt vi vinner. Vi kommer göra en stabil match. Vi har varit väldigt stabila där bak och vi är väldigt vassa där framme. Och som sagt, vi är väldigt bra på hemmaplan också, så jag tror det blir en vinst. Om jag får tippa 2-0.